I sportens värld så hyllas ju oftast segern, och den som inte kommer i mål glöms ju ganska ofta bort. Men i helgens maraton i London så var det en helt annan historia som kom i fokus. Ja, det måste man ju ändå säga. För när Matthew Rees kom in på upploppet så såg han David Wyeth som stapplande höll på att falla ihop. Här ser ni bilder på det hela. Och han struntade då i sin egen målgång och hjälpte istället David att komma i mål. Ja, det är så snyggt. Vet du, jag ryser på hela kroppen när jag ser det här. Han hyllas. Båda har fått medaljer för att ha slutfört loppet. Och vi ska lyssna på hur Matthew beskrev situationen. It looks like I was quite angry, but no, I was trying to motivate him. I was saying, the finish is just there. We can make it, you know. You will finish. Let's do this. Yeah, but I was getting quite into it, and I just wanted to get him to the end and keep him geared up. Ah, bra. Jag tycker det är hur fint som helst.